Kära moster, nu ska jag skriva och berätta för dig om vår resa i Danmark. Idag har vi kommit till Aalborg och vi bor på ett missionshotell som heter Krogen. Det skulle du nog aldrig kunna heta i Sverige, tror pappa. Och mamma tycker det är ganska roligt. Det här hotellet verkar trevligt, definitivt. Men sorgligt nog måste jag ligga med Benny i samma rum. För det finns inget rum för hela familjen. Men nu ska jag berätta allting från början. I förrgår var det dagen efter midsommar. Och då åkte vi färja till Fredrikshamn. Mina damer och herrar, kapten Eriksson och hans besättning ber att få hälsa er hjärtligt välkomna ombord på MS Stena Utlandica. Vi vill be er uppmärksamma att rökning samt vistelse på bildäck under resan inte är tillåten. Vi önskar er alla en trevlig och angenäm resa. God afternoon, ladies and gentlemen. Kapten Eriksson och his crew have the pleasure to welcome you aboard MS Stena Utlandica. Nu. Nu ska det bli bättre, ska du se. Men det blir väl kul. Nu får vi se hur det ser ut i Danmark. Pappa ska kanske börja arbeta där på en fabrik i höst. Någon gång om han trivs. Då får vi flytta till en stad som heter Aalborg. Vi får verkligen hoppas han trivs i Danmark. I varje fall lite bättre än i Sverige. Pappa är ändå hemskt duktig. Annars skulle de inte ha bett honom börja på den här fabriken i Danmark. Svenska ingenjörer är mycket bättre än de danska. De är världsberömda. Lämnat Göteborg och Krångelsverige. Nu vill jag ha glass! Nej, det är väl ändå olämpligt. Först spyr han och sen ska han ha glass. Han är som alla jävla svenska ungar. Bortskämd. Fenomenalt. Ja, var ska vi åka? Resan till Aalborg tar en timme bara och semestern är 4 veckor. Bestäm du. Jo, först så ska vi åka till en liten fiskestad som heter Skagen som ligger här uppe på toppen av Jylland. Och sen åker vi långsamt ner till Aalborg. Jaha, Skagen. Varför Skagen då? Ja, det står om den. Den är hemskt berömd. Jaha. Det har stått om den i Veckojournalen och en massa andra tidningar. Ja, vad står det om den? Ja, ursäkta frågan, men vad står det om den? Den är hemskt berömd. Den är gammal. Okej. Vi åker till Skagen, fast inte begriper jag vitsen. Men alla ska trivas så vi har semester. Och dessutom, hela familjen är tillsammans. Och vi ska trivas. Och far har semester. Och blåser gör det. Mm.
jag tänkte sy lite. Nu ska hela familjen över sig när vi ligger i samma säng på söndag. Det måste bli klart snart. Jag har förstört med ditt jävla tecken. Då? Det kommer ju fjuna. Du skyller dig själv. Gå, det är mitt täcke. Nej, men skynda er på nu och klä av er. Och kryp ner i de sköna sängarna. Benny! Mm. Benny! Inte ska du sova med kläderna på. Skynda dig på nu. Vad gör du då? Jag blir till moster. Ja, men nu ska du gå och lägga dig. Skynda dig på nu. Så. Godnatt då. Sov gott. Nu åker vi mot Skagen. Det är ganska kul, fast det är hastighetsbegränsningar överallt. Danmark är platt. Det är platta fält och runda kor. Sen blir det sand och kullar. Jag plockar alla grejerna nu. Vi är framme i Skagen vilken minut som helst. Nu måste ni uppföra er, pojkar. Du ska veta lunch snart. Nu bara pappa kan hitta ett ställe som man kan godkänna. Och om vi har råd förstås. Om morsan ska gilla det så måste det vara såna där ängsblommor på bordet. Och så ska servitriserna helst ha nationaldräkt. Det är hemskt roligt att ni är så lugna och trevliga, pojkar. Det är rent nöje jag är med när ni är på det där sättet. Lugna och trevliga. Ja, vilket lugn. Det kan inte vara rätt. Inget tjat, inga skrik. Mycket misstänkt. Nej då, inte alls. De trivs när vi alla är tillsammans. När det nu händer. Det är inte så ofta. Då trivs de. Bra. Då säger vi det. Alla är lugnade för att alla trivs. Lugnet före stormen. Fan, här pyr det. Här luktar det mensbinda. Det är värre än hemma. Svär inte så. Åtminstone inte så pojkarna hörde. De har hört det mesta. Eller hur? Sure, skit mycket som satan. Piss mycket i hålen. Ja. Kära moster, hela hamnen är full med skitmycket fiskebåtar. Det är trevligt med båtar tycker jag. Hoppas du kommer hit någon gång. Hälsningar, Bo. Jaha. Och här får ni torsk. Ha? Här får ni torsk! Kan ni inte skratta lite då? Så, men skratta lite nu. Nej, så ja. Trevligt det ändå med sjömanskyrka. Kom nu så går vi in. Typiskt tjejer med sex skinn på näsan. Inne med dina synpunkter. Har jag sagt något fel? Jag talar inte illa om en död. Åtminstone har jag fått lära mig att hålla inne med ett och annat. Kärringen är död. Tack för det. Ja, jag vet hur det är. Och mig kommer du tala illa samma dag jag dör. Du dör inte.
Ont krut dör aldrig. Men så heter det lite. Ont krut förgås. Inte så lätt. Ja. Pappa kan vara hygglig. När han vill är han hemskt hygglig. En gång när vi stod utanför en sportaffär frågade han om vi ville ha en skivstång. Och sen gick han direkt in i affären och köpte skivstången med olika vikter och allt. Fast den får jag nästan aldrig använda. Den har Benny lagt under sin säng. Man måste älska sin far. Du behöver inte ta mig under armen om inte du själv vill. Det är inte tvång. Jaha. Vad ska vi se nu då? Du som vet. Ja. Vad är det som är mest intressant? De här fem gatorna eller mänslukten? Mm? Ja, men berätta nu då. Ja. Vad var det som var så intressant? Ja. Höst, det är klart, vi kan ju gå en gång till genom hamnen från norr till söder eller tvärtom. Om det är någonting man ska se. Det finns ett museum. Nu kommer jag ihåg det. Det finns ett museum. Ja, museum. Toppen. Ja, om familjen bestämmer sig för att gå på museum så kan man ha hur kul som helst. Man måste väl inte alltid behöva bada och skojigt. Man kan väl gå på museum på sommaren också. Mm. Om hela familjen vill. Intressant. Museum. Med spinnrockar då. 50 spinnrockar och 200 vävstolar. Ja. Det var något med tavlor. Berömda tavlor. Ja. Hej då, lille haj! Förlåt, ni kan inte säga mig om det finns något museum här i byn. Museum? Det är väl många här. Ni är vid Holmens hotell på Sverige och Öster för Summelsheim. Var ligger museet? Vi ska gå här öster efter ni för Summelsheim. Så blir vi öster efter så går det så att han är med och går upp till Holmens hotell. Där ligger det vid Sina på Holmens hotell. Ja. Jag kan sitta här och läsa när ni går in. Nu är du så god och följer med in. Är vi tillsammans så är vi. Släpp den där! Nu går in! Kom in! Anna Anker. Ja, men det här är intressant. Här står det att det är två Anker. De var gifta med varandra. Lever de? De är döda. Så där, du tycker ju om blommor. Nej, det gör jag inte. För det här är ju kamouflerade röksvampar. Shh. Fan, de kommer explodera. Shh. En. Benny! Lägg av! Ja, fan, lägg av! Håll käften och ät nu! Välj dina ord. Det finns trevligare ord. Jaha. Vad finns det för trevliga ord? Alla ord som mamma använder, är de trevliga? Mm. Vad fan finns det för trevliga ord? Kanske försvinner ner i svarta hål som kaniner. Jag såg två kaniner på vägen hit. Fast ena var nog en hund. Den såg snäll ut. Jag tycker danskan också ser snäll ut. Fast i frisan var en tant som rökte cigarr. Om morsan rökte cigarr, då skulle farsan ta fram sin picka. Ja, det är mycket möjligt. Han skulle skjuta bort den direkt. Jajamensan. Man har väl varit fri. I militären, det var en kamratskap, tror jag. Då blir flugan, Benny. Nå, Benny, vad har du för snillrika teorier om den här kakan nu då? Ha?
Har du fram med den nu? Vad har du för teorier om det här? Sluta genast upp det här! Fan, vad är flugan? Benny är lika raspig som vanligt. Det är faktiskt hemskt synd att han aldrig kan vara lugn utan alltid ska förstöra allting. Har du sett de danska sängtäckorna förresten? De är konstiga, små och tjocka. Under ett sånt täcke skulle aldrig hela familjen få rum. Det ser ut här då. Men här var det väl fint. Jaha. Toppen! Den här sängen ska jag ha! Var ska mamma och du sova? Vi ligger i rummet bredvid och om du vill så får du ligga i mammas säng tills du somnar. Ja, men vad är det för trams nu då? Stora karl. Mammas linje! Toppen! Ja, hurra. Ingenting kan hända nu när du ligger i mammas säng. Och pappa och jag, vi sitter precis rakt under här. Vi sitter och dricker lite öl. Dricker ni öl? Ja, det är inte farligt. Det danska ölet är mycket svagare än det svenska. Om man dricker bara en flaska så är det inte farligt. Det är först när man dricker tre eller fyra som man kan bli arg och säga dumma saker till varandra. Det ska inte vi göra. I varje fall inte jag. Så. Så. Läskigt. Nu ska jag tjäna på en ny sorts tortyrkört! Aj, den käppar! Jag måste ha en käpp! Aj, aj! Aj, aj! Vad blir det då? Lugnare! Fått allt därifrån. Från båten och hemifrån. Men stängde sen till farsan. Då blir det avrättning på stället. Ja, jag lovar. Ja, det är rätt, grabbar. Upp och hoppa. Är det någon som hänger med sin farsgubbe på en liten promenix? Vad sägs? Ska mamma med? Sällan. Det är ingenting för veklingar som börjar gnälla efter en kilometer. Ja? Vad säger du, Benny? Hänger du med? Ja eller nej? I så fall vill jag springa hela tiden. Det är urtrist att gå. Ja, du kan ta ett litet ryck då och då. Ha? Nej, jag vill springa hela tiden. Vi kan ju inte springa i stan heller. Där får vi ta det lugnt. Jag följer med. Jag tycker det är kul att gå. Ganska kul i alla fall. Nej, då skiter vi i det. Vi äter frukost istället. Hela
familjen går ut med geten. Hela familjen går ut med geten. Hela familjen går ut med geten. Hela familjen går ut med geten. Hela familjen går ut med geten. Hela familjen går ut med geten. Fly me to the moon and let me live among the stars. Let me see how love is like on Jupiter and Mars. Får jag be om allmän uppmärksamhet i 5 sekunder? Det gäller en så kallad order. Nästa gång jag stannar bilen så får ingen lämna bilen utan mitt tillstånd. Om man är nödig då? Så vadå? Om man inte kan hålla så ska man sitta här och bara låta det komma. Är det så man ska göra? Tänk om alla skiter på sig. Skulle jag i alla fall inte vilja ansvar för. Ansvar? Vad vet du om ansvar? Vadå? Jag har väl ansvar jag med. Tänk om jag skiter på mig. Om hela familjen. Sluta genast. Jag frågar ju bara. Förlåt att man existerar. Förlåt. I den här bilen skulle det räcka med hälften så mycket existens. Jag har fattat att jag köpte en sån trång kärra. Man får ju knappt plats med benen, rena invalidvagnen. Jag får inte heller plats. Bos mage i vägen. Vad är det med Bos mage? Är den hård? Det är väldigt viktigt att man går på toa när man är ute och reser. Om man inte har varit på toa på över 2 dagar så kan det vara farligt. Det är absolut ingenting att leka med. Jag har inte bajsat på 4 dagar. Är det sant? Inga dumheter nu, är det sant? Varför skulle jag ljuga? 4 dagar! 4 eller 5! Ja, stanna omedelbart. Stanna där bortanför fältet där. Var är rullen? Ja, kom här nu. Jag fick inte gå ut, vad är förbjudet? Nu får du ha nog med krångel. Åh, men jag skit! Men jag var på magen i morse! I morse? Jag har 2 magen i morse, jag kan inte! Nyss var det 4 dagar. Och nu är det i morse. Ska man tvinga skita när man inte kan? Det visste jag inte. Man har grabbar som ljuger. Ska vi inte åka och äta nu? Klockan har blivit mycket. Jag trodde att vi skulle bada. Ja, men vi har ju badat nu. Ja, men har vi lovat grabbarna ett dopp så ska de ta sig ett ordentligt dopp. Inte bara springa i oss ur med samma. Det gick inte så förskräckligt för det. Jag säger bara att vi ska åka och äta. Klockan har blivit mycket och pojkarna är hungriga. Ja, jag är inte hungrig, jag är inte hungrig. Jo, det är du visst. Du kommer att bli hungrig. Nej! Oda. Jag vet precis hur det är. Vad fan är det som är? Jag är! Jag är fan i mig trött! Ja! Men vi vet att du är trött, men du behöver inte skrika så förskräckligt för det! Kan inte förstå att pappa är trött? Han har jobbat hela året. Han är aldrig hemma. Han är bara borta. Just nu så kör jag bil. Jag skjutsar omkring min familj vart fan den vill. Det är det enda jag begär. Vi vet det. Var vill du stanna? Var vill du luncha? Den här ankdammen eller nästa? Ja, men läs högt så att vi alla får njuta av visdomsorden. Mm? Jag trodde inte du var intresserad. Jo, vem är inte intresserad? Av recept? Eller 12 sorters pancake för nyllet? Vad är pancake? Det är någon sorts... hårt puder som man blir vacker av. Ja, men läs nu. Kan du höra? Som du vill. Här står faktiskt något läsvärt av John Lennon. Jag gråter, säger han. När jag tänker på hur jag har
behandlat kvinnorna. Jag gråter när jag tänker på hur jag behandlat kvinnorna. Men snart kommer äventyret, det verkligt hemska. Nej, inte än förresten, det kommer senare på eftermiddagen. Nu ska vi först se på Ålborg. Men vi ska bara göra sånt som vi gör för att ha det trevligt. Som vi borde göra för att ha det trevligt. Lindholms höje, det kommer jag ihåg. Det är ett gravfält. Det borde vi titta på för pojkarnas skull. Vi skulle ju äta. Vilket är viktigast? En god och närande lunch eller några gamla mögliga stenar från stenåldern? Ja, men lunchen är ju ändå för sen. Här, man ser inte spritfabriken härifrån. Många skorstenar. 100 minst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, där borta kanske vi bor om några månader. Då är det slut med Karlskoga. Då är vi utlandssvenskar. Hemskt egentligen. Flytta från Sverige till ett annat land. Ja, det gäller att familjen håller ihop. Att ingen krånglar och inte vill vara med. Ja, jag slog det! Ja, härifrån ser det inte så pjåkigt ut. Det är hyfsad storlek. Mm. Inte mer än 3 år stannar jag här. Absolut inte mer än 3 år. Jag vill inte dö här. Ja, så det trodde jag att du tänkte göra. Lägga dig ner här bland de andra liken. Nej, förlåt mig, förlåt mig. Hörrni! Kom ner därifrån! Det är fan förbjudet! Nej, vad fan tror du? Du är fan med... Jag ska göra dig, jävlar! Vad fan tar du till? Nej! Jävlar! Du är så god och snäpp! Förbanna dig! Asch! Jävla yngel! Du är fan med galen. Den där killen. Jag kan inte lägga mig dockor. Ska vi inte gå och kolla på en dykarutrustning snart? Ja, jag ska behöva se det här med det. Schyssta rattar. Kan vi inte hitta en hotell snart? Jag vill inte sova på en bänk här. Ja. Ingen tjat nu. Hörru, klockan är mycket. Dags att stämpla ut och gå hem. Vad söt han är, va? Ja, han är så söt. Han är ful. Och tjock som en ballong. Vem är ni? Han var med vid strutsarna. Benny! Benny! Nähä, borta. Det var konstigt. Han brukar aldrig gå ifrån familjen. Benny! Benny! Satans unge. Alltså, nu måste vi hålla ihop. Sprid er inte. Du skulle inte ha slagit honom. Jag slog honom inte. Jag tog i honom hårt bara. Kom nu.
ramlat i vatten. Man kan ju simma. Benny! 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 Nu ska vi inte bråka. Här får ni lite glass. Tack. Det var säkert någon annan som dödade den där pingvinen. Om den nu var död. Det får vi åka hit och kolla imorgon. Hela familjen. Om inte Benny rymmer igen förstås. Gör den inte, för då blir mamma och pappa ledsna. Fattar inte du att mamma och jag måste få prata med varandra någon gång? Någon jävla gång! Och någon natt ska du väl i herrans namn kunna sova ensam? Ensam? Ja, men det är det jag inte är! Jaha, desto bättre! Ja, men du och Benny, ni som alltid brukar ha så trevligt tillsammans. Det har vi inte alls, och Benny vill säkert också vara i fred. Nej då! Och nu är hela familjen i Ålborg, som är en stor stad med massor av hus. Och det är jättegod mat. Och det är bra. För det är här vi ska bo, om vi trivs. Trivs man hemma i sin familj så trivs man överallt. Hoppas moster också har haft en trevlig semester. Många hälsningar från ett soligt Danmark och från Bo. Jag ska ju sy. Nu blir det vov då. Här har vi gyllenskapsskalle. Och här har vi örat. Nu sticker jag igenom örat. Ja. Och här har vi tungan. Nu sticker jag igenom tungan. Ja. Får jag tillbaks nålarna? Jo! Lägg av! Så fort du klar vill jag ha tillbaks nålarna. Vi glömmer en sak. Glöm att det här är ett hotell. Ett migrationshotell. Vi är borta nu, vi är inte hemma. Glöm inte det. Vi ska sova nu. Mamma sa att vi skulle sova, det vill pappa med. Alltså fan eller? Han vill att vi ska brinna. Brinna upp, fattar du? Vi ska sova. Vi ska sova. Nu vet jag vad vi gör. Vi hämnas. Vi dödar morsan och farsan. Hur då? Nej, aldrig. Vi gör det ikväll med Vodo. Det är lätt, det klarar jag lätt. Är du med på det? Klart det. Du hatar farsan. Du hatar honom. Du ljuger, jag hatar honom inte, jag hatar ingen, det är fel. Jag hatar morsan, ett läskigt, drypande hat. Jävla skitkärning. Och du hatar henne med, för det gör du, för det vet jag. Jag hatar henne inte. Jo, det gör du. Nej. Ibland hatar henne för hon är så jävla hopplös. Larvar inte, gör inte till. Nu ska jag döda dem, det är lätt. Kasta ut dina vodofantasier. Det gör ingenting, för det går precis lika bra ändå. Jag har flera strumpor, så har jag min kniv. Och så tog jag med mig en hel påse råttgift. Tyst med det, tig. För mig får du påstå vad du vill. Men när har jag nekat att hänga med? Och vem bryr sig om vad jag tycker? Men klagar du som du brukar? Men vad har du att klaga på? Jag följer ju med på allt. För jag vet vad det betyder för pojkarna. För Benny och Bo. Och jag vet nog. De är glada för det minsta. Och väluppfostrade är de, vad du än anser. Det skulle du veta själv bara du såg dem lite oftare. Men du hade lite mer tid och lite mer intresse. Men nu är vi i alla fall tillsammans. Och det finns det ingen som uppskattar mer än jag. Jag hänger med, för det är jag van vid. Jag är van. Det är en skön kväll ute.
Ikväll ligger vi i samma säng så berättar världens läskigaste spökhistoria. Vågar du det? Det finns inga spöken. Saken är klar. Jag tänker döda morsan och farsan. Ja, du kan ju inte trolla på riktigt. Nej, men jag kan ju döda dem på riktigt. Med min kniv. Här. Tänker du pissa i handfatet? Nej. Det är bättre än att du pissar i sängen. Skitskraj som vanligt. Nej! Pissa du! Vill du veta vad jag gjorde med pingvinen? Jag stack den med en nål! En av dina nålar! Mitt i bröstet så han dog! Vad fan menar du med att komma in rusande på det här viset? Men det är Benny! Han har ju dödat pingvinen med en nål! Det är sant! Har du dödat pingvinen? Vilka jävla ungar! Inte var den död, var den verkligen död? Ja, hur fan ska jag kunna veta det? Grabbar som ljuger, vi får åka dit imorgon och kolla. Men tänk om vi åker fast! Vi får hålla masken! Vi får hålla masken, jag vill veta vad som händer, man har väl rätt att vara nyfiken! Tyst och sov nu! Sven! Nej, gå bort då! Nej! Håll inte på tjejen, ni ska tyst och sova! Tyst! Tyst! Det är... Du får inte bli med sig. Ursäkta! Men nu... Lova en sak. Vadå? Och inte döda pappa och mamma. Okej då. Inte förra hösten i alla fall. Ibland har man tur. Herregud. Fattas bara att man har gjort bort sig från början i Danmark. Ska vi flytta till Danmark? Ja, vi får väl se.
Thank you.